Vad sa du? Varför jag vill gå det? Ja. För att så här, jag har ju redan sagt det här. Men jag vill gärna gå det här för att uttrycka mig musik. Nej, men, det är fler som får den här. Men så här, jag är ju ganska, jag går ju musik på hon. Jag gillar musik och det som känns mest musikbrett är det där, så här går det. Mm. Roligt. Brukar du nu skriva och producera låtar eller? Nej, men jag spelar instrument. Och vilka då? De är många. Gitarr och piano. Vilken är du? Sa du? Vilken var det man gick in på? Den. Men hur hittar man en speciell skola? Mm, måste du söka på... Vet du vad vi ska göra? Gå tillbaka. Googla på antagningsstatistik gymnasiet 2020. Googla. Jag ska inte gå in. Eller så kan du gå så där. Kostar det här vet jag. Känner jag. Så välj kommun och sen välj skola. Bra ljud. I alla fall, så synger songwriter på rytm helst. Ja, men det här är ju... Det är jättebra. Och sen kanske inte ska ha så jättemycket text. Jo. Jag tycker du ska skriva hellre i punktform. Så då får jag högre betyg. Ja, det har jag ju sagt att jag ska göra. Att ni inte ska ha. Men det här var ju ganska så här, vad ska jag göra åt det här liksom? Det är ju ganska du lite. Kan... Ja, men istället för att skriva så där långt så skriv bara så här. Skriv bara Nacka. Rytmus ligger i Nacka. Och sen kan du bara förklara så här, jag bor ju Älta så det är nära för mig då. Men det var ju det jag förklarade. Men det är ju inte så här, du behöver inte skriva allting som du ska säga. Rytmus ligger i Sickla, vi hittar nära Älta där jag bor. Skriv bara så här punkt. Rytmus ligger i Sickla. Nej, skriv bara Sickla. Och sen förklarar du så här, Rytmus ligger i Sickla. Vilket är bra för mig som att jag bor i Älta. Så. I alla fall, jag har hört många säga att det är en bra skola. Vad ska jag skriva där då? Skriver du punkt bra skola. Och sen förklarar du, ja jag har hört många som går där som tycker att det är en bra skola. Det här ser ju jättedumt ut. Du har det i punktform. Ja, menar du såhär att det är punkter före istället för efter? Ja. Du måste skärpa dig, du måste skärpa dig. Sen tycker jag att då får du också plats att lägga in lite bilder, vilket också gör att det blir roligare. Ja! Yeah. Ja, då kan man tänka så här, Sickla, jag kan ta in en bild på Sickla för, you know, jag växte upp i Sickla. Lägg in en bild på skolan. Det är mina trakter. Sickla är mina trakter. Vad så du vet, Anna Hugge, Sickla är mina trakter. I alla fall. Visst du att Sickla ska få tunnelbana? Ja. Wow, det kommer ta 10 år. Det är ju helt klart. Nej, det kommer det, de har sagt det. Ja. Då hinner du gå ut gymnasiet och börja jobba och sådär. Jag är 25. Mm. Då. Herregud. Det är så långt kvar. Mm. Det är inte att tänka på. Ärligt talat. Rytmus. Men det finns ju ingen bild på Rytmus. Jo. Här. What the fuck, det är inte Rytmus. Men sök på så här Rytmus skola, eller byggnad eller någonting. Jag söker på Rytmus byggnad. Jag söker på Rytmus byggnad. Oj, Göteborg. Ska vi gå i Göteborg istället? Det känns lite mer vibbigt att gå i Göteborg istället. Vi kör eller har de en sån här logga eller någonting? Ja, exakt. Som vi kör i Göteborg. De har en logga. Ska jag lägga i loggan istället? Ja, hur långt var det? What the fuck? Alltså nej, han förföljer oss. Kolla, till och med här. Ja, det är kanske inte han. Jag trodde först du vet vem jag trodde det var. Sean Banan. Vad fan heter han egentligen? Jonas Gardell. Varför, alltså, varför är det så fucking dum? Varför är bilden så avlång fast det är kuksugare? Jag vet inte varför bilden är kuksugare. Men det skulle inte gå i gymnasiet. Men... Alltså om jag inte kommer in på ett bra gymnasium kommer jag bara inte gå. Ja men vad fan bas. Aslätt. Du måste bara lära dig så här typ ackorden och så kan man säga. If I go. De kommer säkert fråga dig på intagningsprovet så här, kan du spela G och så bara trycker du en sträng. Legit. Vad är det någonstans? Ja exakt, helt ärligt alltså. Bas är det lättaste instrumentet by far.
tror att det var det enklaste instrumentet. Ja, fast det är ju inte, alltså om man ska vara riktigt jävla bra basist så är det ju inte lätt. Men alltså bara the basics är aslätt. The basic. Vad ska du gå för gymnasium? Ja. Jag har inget. Bra. Jag har varit här. Fun fact, Aston har varit i Haninge. Varför är den där snubben när man söker rytmes? Eller ja, nej, alltså jag tror han heter rytmes. Så var det ju. Ja. Varför så här sen tycker jag? Det var inte så bra namn för rytmes. Music no life. Nu pausar vi lite här. Nu tar vi en break. We're gonna take a little break. We're gonna take a little break. Du är jättetacksam. Hallå. Ser det bra ut? Ja. Och sen så vänta. Om inte rytmus kanske. Okej. Okay. Ja. Men kan du inte lägga in en bild här också då eller? Det är roligt med bilder eller att du bara ändrar bakgrunden kanske också. Det är synd, för jag kan liksom inte se. Nej, för du har skrivit så mycket, ja. Men det är synd, för jag kan liksom inte kolla. Men i alla fall, om jag inte kommer in tar jag rytmuslinjen bas som har noll merit. Nej, men det stämmer inte. Det är bara att det inte finns någon... Nej, det stämmer. Någon kom ju in med noll poäng. Det var ju 7. Det kan man inte. Man kan inte komma in med någon. Det är bara det att det inte finns någon statistik för den då i sånt fall. Aha. Det får du ändra. Man måste ha, nej, godkänt i alla grunder för att komma in på vilket gymnasium som helst. Såklart. Jaha. Men det kanske hade noll på antagningsprovet, så jag kanske var sämst på bas. Men nej, men det är bara för att det inte finns någon statistik. Men det står ju bara för att om du har godkänt, om du har A i alla grunder, nej, E i alla grunder, kan du fortfarande komma in då, om det, för om det står noll. Vad är grunden då? S och svenska och matte? Kärnämnena är svenska, engelska och matte. Fan lätt, de är ju fan lätta. Ja. Nej, inte riktigt. Vlog! I alla fall, nu ska jag göra gymnasiepresentation. Var det roligt som jag gick fram och presenterade nu väl du skulle säga Aston, skärp dig. Utan att vara barn. Ja. Och inte klar. Gymnasiefrågor har jag. Kan du få jobb direkt? Jag kan ta så här Subway jobb. Hej, man kan söka. Jag ska börja söka till Subway. Jag kan jobba där. Alltså så här i mina första år som jobbare. Jobbare. Hallå. Ja. Nej, det ska inte täcka allting. Subway disk. Dra. Vänta. Men vad fan händer? Oj. Okej, vad fan? Vad har du ens försökt göra? Vad händer med din... Aha. Den är borta. Va? Ja, du kan slå ut den med Home Subway i Sverige. Byter ut alla mina filer med Home Subway i Sverige. Vad fan gjorde du så? Vad var det ens du försökte göra? Jag hade inte tänkt att fortsätta plugga. Jag vill bli musiker, jag vill stå på det. Men om jag inte vill gå rytmus, vilket ska jag gå då? Alltså du vill gå rytmus? Ja, för det står ju att man måste säga andra som har programmet. Jag skrev bara så här, om inte rytmus kanske Fryshuset, fast alltså verkligen jag vill inte, men ändå, om inte rytmus blir det väl det. Nej, men det... frågan var vilka på andra ställen det fanns, inte vilka du ville gå. Vilka andra ställen det finns rytmus? Nej, så det finns linjen, så, singer-songwriter. Aha.
Kör en sekund och stirra. Stirra lite. Det skulle ju vara så taskigt. Någon måste ha gjort det. Någon måste ha bara gjort det. Så här, jag har varit jätteuttråkad. Vad fan ska jag gå för gymnasium? Gymnasium för döva och hörselskadade. Gymnasium för blinda och bara väldigt bra folk. That's you, dude. Finns det? Gymnasium för blinda. Vad fan, vad kan de göra? Det, alltså jag vet inte, det hade väl inte varit ett speciellt gymnasium för blinda. De hade väl bara gått på vanligt gymnasium. Om någon hade varit blind, då behövde de ha en stav eller någonting. Ja, jo. Blinda kan ju vara musiker till exempel. Som Stevie Wonder. Vänta. Stevie Wonder. Det finns teorier om att han inte är blind, fast jag tror fan han är det. Han räddade mig där. Ja, exakt. Micken på Hey Jude. Nää. Om jag vinner 1 000 000 kronor kan jag stressa allt jag får. Okej. Förresten, ser ni tillbaka från shooten av Terminator 3? Godzilla eller King Kong? King Kong, han är en apa. Say hey to the white light. King Kong, han är en apa. I alla fall, vill du jobba på Subway med Elias efter gymnasiet? Efter gymnasiet. Okej. Okay. Vad gör du? Jag vill bara känna. Fast gymnasium är ju typ 3 år. I just want to see what suits offer. 3 years. Man kan ju ha ett jobb samtidigt. Och då är det 3,5 år kvar. 3,5 år kvar. Du vet att man kan jobba samtidigt som man går på gymnasiet. Alltså jag har alltid så swag så sweater. Anna Hugge, är det här en bra sida eller skulle du rata den här? Vad skulle du rata den här sidan? Mitt första jobb var kanske jag jobbar på någon kedja. Hur menar du då någon kedja? Okej, alltså någon sån här snabbmatskedja, för det är det alla gör liksom. Okej, kanske jag jobbar på Subway, så. För det är det jag hade tänkt. Det är min future jobb. Men kan man bara jobba på Subway och ge dem så extra ost, extra sås och allting så här? Man blir glad. Ja, göra folk glada. Charity. Kanske, säkert. Alltså grejen är att man kanske tröttnar på Subway lite, fast... Alltså de har ju i och för sig så mycket grejer man kan på. Men det jag skulle vilja att du kollar Aston. Det är så här, vad kan man tjäna på det här? Alltså, att jobba Subway? Inte Subway nu, men det är du vill. Våra musiker. Men man kan väl få vanliga jobb även om man går ett estetiskt gymnasium. Jag vet, alltså jag vill ju ha ett musikjobb, fast alltså jag vill börja med Subway, jag vill ha dem. Men är det inte så också att den här branschen är ganska osäker att det är... Musik? Ja. Det är jättesvårt att bli stor på det. Ja, det var ju det hon sa. Det är det jag vill veta lite också. Ja, exakt, så det är därför Subway är det att inte jobba. Vad exakt vill du göra? Göra mackor. Liksom man... Jamin, liksom. Det är ganska brett. Ja, det är ganska brett. Vad ser du att göra mackor? Som ditt drömjobb? Göra mackor. Nej, okej, bli musiker. Ja. Men det är det jag skriver här. Vadå, bli musiker? Det är inte så här, det finns 5 miljarder jobb inom att bli musiker. Vad exakt vill du göra? Ja, exakt. Det är det jag vill veta. Cool. Var Aston drömt? Stå på en scen och bara, I någonting inom musik. Vad som helst. Nej, inte vad som helst. Skulle du vilja ha ljudtekniker? Jag vill inte, nej, inte ljudtekniker. Nej, men jag vill veta. Vill du singa? Ja, singa som är det. Vill du sjunga, producera, spela? Han vill sjunga och skriva musik. Okej, skriv det. Han är så flög. Eller såhär, alltså det kan ju vara såhär, min dröm är att producera en jättestor hit. Eller jag vill jag vill skriva musik, eller vad vill du? Hört Mushy från Mars. I alla fall. Jag har inte Mushy från Mars. Alltså det skulle vara optimalt om du sa, jag vill bli boyband. Ja, jag vill bli boyband. Ska vara boyband. Ja, det gör jag. Det låter som du var. Herregud, Anna Hugge som sitter i stress. Varför? Det var ganska taskigt sagt, alltså. That was quite mean. Det är alltså, det är sant. Det är ganska dåligt mästrad dock, men... Alltså, när kommer du bara acceptera att jag kommer bli en större musiker? Tack. Alltså, jag kommer släppa in det finns om 16 år och sen så... Ja. Och inte ge mig credit. Make me laugh. Jag gillar det verkligen bara såhär, vi två ska göra allt. Nu är det typ 90%, jag bara sa någonting. Ja, men
Det får inte vara där, för tydligen har de... Grejen att det stod så här, Fresh Tunes no longer accepts mixing and stuff that doesn't get mixed. Vilket betyder att en gång i tiden så hade de accepterat det. Så om vi bara hade varit typ ett år tidigare med det där, så hade vi... Kan vi inte mastra det då? Spread det. Alltså det går inte att mastra tumme upp. Det går inte att mastra en sekund av silence. Det är det visst. Måste bara... Jag är inte så bra på det här. Put on some tune to you. Put a little thing on it. Vad fan kommer passa? Jag tycker inte det. Jag tycker inte att Kanye gjorde det.